Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna den här. Det här är Catrice adventskalender Do it yourself. Det här var en riktig vinnare förra året. Och jag tänkte och hoppas att den kommer vara lika bra i år igen. Jag har köpt 2 stycken. Så om du är sugna på att vinna den här adventskalendern, glöm inte bort att kika i beskrivningen här under videon. För det är väldigt enkla regler. Och som på många andra adventskalendervideor den här omgången, så kan ni vinna på flera av mina videor. Men idag ser jag i alla fall Catrice Cosmetics Advent Calendar Do It Yourself. Och det här är den första i år, tror jag, som är en så kallad Do It Yourself kalender. Jag behöver bara en liten kniv här för att få upp den här. Som är alltså en... Den är inte ihopbyggd, utan jag kommer bara dra produkter ur den här. Och det är helt enkelt, för tanken är att man ska... De har sparat pengar helt enkelt, genom att man får göra det själv. Så man får med en sån här påse. Och sen får man med siffror som man kan göra de här. Och de här brukar jag ha kvar till andra saker. Och här ligger en massa produkter och jag är väldigt taggad. Catrice är ett av mina favoritmärken. Jag har länkat den här kalendervideon här under videon. Så om ni är sugna på priser och allt sånt där, värdet etc. Så står det här nere på länken, ni bara klickar. Den kommer snart in i lager så ni kan köpa den. Men klicka gärna in så länge. Nu i alla fall så... Jag tycker jättemycket om Catrice, jag tycker att det är ett otroligt prisvärt och bra märke. Och precis som jag har pratat om i Essence adventskalendervideor, så handlar inkludering för mig om någonting mer än bara hudton, hårfärg, ålder. Det handlar också om att alla ska kunna göra det, alla har inte samma ekonomiska förutsättningar eller så att köpa en jättedyr kalender för 1500 kronor, det är inte för alla. Och man har kanske inte det över, och då kanske man väljer att inte köpa något till sig själv alls. Men både Catrice och Essence, de videorna är eller kommer när som helst på min kanal, är ett jättebra alternativ om man vill ha roliga kalendrar som ändå är väldigt billig, oavsett hur gammal du är. Så låt oss hoppa in i Catrice Do It Yourself kalender. Och jag, om jag inte minns fel, jag brukar bara ta någonting. Det första som jag får ut i den här är en Catrice Gel Lacquer i färgen Metal Speaks Louder Than Words. Och den här är en sån här vårdande nagelformula. Jag har, om ni har missat det, fått en allergisk reaktion, ganska kraftig sådan, på mina gamla akrylnaglar och har därför bara mina egna nu. Och därför tycker jag också att nagellack är lite roligt, för att jag brukar i regel inte använda så mycket sånt. Så att, jättefin färg, chromatic liksom. Det är något mer här, oj oj, här är bara en, jag hittade det direkt, vad det var. Här har vi också fått ett super dry gloss top coat, och det ser väldigt väldigt rinnande ut. Men det ska alltså vara ett super snabbt torkande nail polish gloss top coat. Jag tror inte att jag har testat Catrice nagellack tidigare. Jag kanske har gjort det, men jag minns inte i så fall. När jag hade byggda naglar och haft i väldigt många år, då har jag också målat dem själv hemma mycket. Men då använder jag i regel mina gelfärger, eller jag älskar ju Depends formula, så det måste ju medge att jag använder dem mest. Men jag kanske har fått spara lite såna här grejer i år. Vi får se. Sedan är det i den här, den första lilla paletten. Det här är Catrice Cosmetics The Smart Beige Collection. En superneutral beige palett, det är ju också vad den heter, från ganska mörkt och ganska ljust. Det är matta här, det är lite skimmer, det är lite satinskuggor. Superfin full size ögonskuggspalett som jag tror passar de allra flesta. Den heter Nude But Not Naked. Och det tycker jag beskriver den här paletten otroligt mycket. Kommer att ha ögonskugga, men den kommer inte att ta över hela din framtid, tänkte jag säga. Skål, jag ska dricka lite Celsius. Because it's late. Jag har jobbat väldigt mycket idag, så energin är lite låg. Vad ska vi ta här nästa? Åh, vad fin. Vi har fått en Generation Plump och Shine lipgloss. Det ser ut att vara ett genomskinligt lipgloss med guld och rosa sparkles i. Jag hoppas att ni ser. Så himla fint. Vad heter du? Long Lasting Lip Gloss with Optimal Plumping Effect i färgen Golden Zircone. Den här var så fin. Den här är så fin. Full size lip gloss. Sen har vi, vi har fått ett Gold Effect Nail Polish. Brukar det vara så här många nagellack i dem? Det kanske det brukar. Det är ändå 24 luckor, så är det nagellack i 3 eller 4 av dem. För Catrice brukar inte skicka med någon hudvård, eller de har ingen hårvård heller. Så det känns okej för mig. Det här var så fint. Det här
ska jag 100% ha kvar. Ser ni ens färgen? Jag tror att det kanske att det glänser lite för mycket av de här lamporna. Men det här är en så fin färg. Shit, jag älskar också att det inte bara är oh, I'm excited. Att det inte bara är röda eller super nude. Vi har fått en Love Skin och Respect Earth Hydro Primer. Det här är alltså en 24 timmars återfuktande primer med natural origin ingredienser som aloe vera och coconut water. Den har ingen mineralvatten, parabener, PEGs, silikon eller mikroplastik. Och det här är en tub som är 100% producerad med grönt power och 42% är från recycled plastic. Nice, en återfuktande primer kan ju typ inte gå fel. Jag ville veta vad det luktade, men den var plomberad så jag ska inte bryta den. Catrice gör supertrevligt smink så jag är övertygad om att en återfuktande primer kommer vi att tycka om. I'm excited! Sen har vi ett till lip gloss. Det är ett till sånt där Generation Plump and Shine lip gloss i Sparkling Coral som är lite mer pigmenterad ser ut att vara. Och så har det lite skimmer i sig av det här koralliga. Superbra olika så här. Jag hade önskat att vi hade fått två olika typer av läppglans, men det ser ju ut som att det är nice i alla fall. Så lipgloss med glitter i. I love lipgloss. Sen har vi ett till naglack. Det var värst. Inte brukar det vara så fyra naglar. Kanske ligger de ihop så det är därför de kommer. Men vi har fyra naglar hittills. Och det här är Catrice är också helt cruelty free om ni inte visste det. Och jag tror typ att alla deras produkter är typ veganska och så också. Sjukt, de har ett väldigt trevligt hållbarhetstänk i hela företaget. Om ni går in och googlar på hållbarhetstänk och Catrice så kommer det upp väldigt mycket fina grejer. Men det här är i alla fall Rust in Peace heter den här färgen. Jättefin också, men nu vill jag inte ha fler nagellack om jag ska vara ärlig. Vi har fått en Volumizing Tint och Glow Lip Booster. Be Glowrious. Åh, ser ut som en lip oil i en jättefin rosa vegansk. Nice. Sen har vi ett till, det är väldigt mycket full on satin lipstick. Väldigt mycket, alla saker hittills är full storlek, vilket det brukar vara Catrice, men det är väldigt mycket läpp och det är väldigt mycket nagellack. Men det här, åh, vilken färg. Mm! Girl, det här är deras full satin lipstick i full av optimism. Alltså jävla vad fin. Oj, så fin. Så jag uppskattar verkligen det. Men någonting mer, här har vi någonting annat. Det här är en bryn Slimatic Ultra Precise Brow Pencil Waterproof i medium. Ser ut att vara lite som vi har pratat om i andra grejer. Att jag uppskattar inte jättemycket att det är brynprodukter, men det här är i alla fall en typ så här lite mörkare taupe som de flesta kan ha i sina bryn om man inte är typ väldigt rödlätt kanske eller svart och så. Men väldigt universell färg fast det inte finns något som heter det. Kul med den. Whoop! Annan produkt än läpp tycker jag. Jag har fått ett annat också, men sen har vi fått en mascara. Vi har fått Iconista Lash Millionizer Volume Mascara i Best or Nothing. Är du svart? Det är du. Då antar jag att den här är min nös som jag är tvungen att titta på den inuti. Det här är alltså en full size mascara, volymmaskara. Har en silikonborste, ni kan ju redan få se den för nu har jag redan öppnat den. Silikonborste ser ut att kunna separera otroligt bra. I'm excited. Det står volume, length och definition in one iconic mascara. Älskar att det typ bara är full storlek. Det här är också en helt perfekt produkt och då menar jag perfekt kalender att köpa för att bryta ut om du till exempel har flera barn eller du ska bort till kusiner etc. Att köpa hem den, öppna den, dela upp den, göra blanda ihop flera olika kalendrar eller julklapp och så. Which is less, det här gillar jag inte dock. Det här, nej det här handlar inte bara om att jag inte gillar, det här blir jag arg på. Det här är deras coverage, one drop coverage concealer i 002 True Ivory. Det här är liksom elakt att lägga i tycker jag, det här kommer ju liksom bara passa 10% utav, gud jag har smetat ut till det här, 10% utav popularitet, det är inte så nice, jag tänker inte ens prata om den, jag blir sur. En hel flopp. Sen har vi ett till nagellack. Fits all skin tones står det, more than nude. Det ser ut att vara en nude eller en väldigt neutral färg med lite skimmer eller typ en oilspill grej, rosy och sparkle. 5 nagellack, fine. Generation Plump and Shine har vi fått ett till läppglans. Och det här är ett, alltså jag älskar ju läppglans, så svårt att bli sur, men det här är Shiny Garment. Garnet. Nej, Garment. Garmet.
garnet, shiny garnet, gud, svårt jävla ord. Fin färg, lite mörkare, guld och bruna sparkles typ i den. I like that. Sedan har vi en professional brow. Åh, den här är ju perfekt här däremot. Här tycker jag om det. Det här är perfekt beroende på ett finns ett vax och typ en highlighter grej. Men sen har du sex olika färger. Alltså det är en split pen i varje. Och det här är ju perfekt. Alltså jag älskar brynskuggor till ögonbryn. Och här kan man variera beroende lite på vad man har för smink. Hur mycket smink man har. Hur mycket bryn man vill ha. Om jag byter hårfärg mycket. Jag som har mycket skiftningar i mitt hår. Tycker att ibland ser jag jätteljushårig ut. Medan ibland ser jag väldigt mörkhårig ut. Och då tycker jag om att ändra min färg lite. Den här tycker jag jättemycket om. Vi behöver inte heller två brynprodukter. Det måste jag säga. Men jag älskar den här. Den här kommer jag absolut att ha kvar. Sedan har vi ett till läppstift. Och det är full on lipstick i Full of Love. Som jag inte kan bryta utan att bryta den. Men det kommer ju synas att den inte är. Eller det kommer ju synas att den inte är använd på själva stiftet. Så, men det är i alla fall en röd kan jag säga. Men gud. Så, åh, kolla. Oj, vad fin. Det här ser ut att vara en true red. Jag sa det i en annan video tror jag innan som jag spelade in Catrice, nej Essence. Att jag har Linda Hallbergs Majestic i Cherry på mig. Åh, älskar den här läppstiften. Det här måste vara en av de bästa sakerna som Linda Hallberg Cosmetics, eller LHC, har släppt. Under en lång tid. Superfint. Rött läppstift. Vad har vi mer då? Nej. Nu får det inte vara något det är naglack. Jo, det är tamme satan fortfarande två stycken naglack kvar. Okej, okay, man måste gilla naglack för den här. Jag ska visa alla bredvid varandra. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Kunde vi inte också ha fått ett bascoat då eller? Okej, okay, jag får visa fem här då. En röd, en mörkare röd, en rosa, en nude super dry och två stycken skimmer. Det är i alla fall en fin mix, men om du inte gillar naglack så kommer det här vara en ganska tråkig kalender. Men om du gillar naglack, eller i alla fall helt ok, så är det ju Set for Life här. De här är jättefina färger. Bra mix, slängde iväg det där röda läppstiftet som vi precis pratade om. Men bra mix på... Åh, tror att man är så jävla smidig. Bra mix på naglacksfärgerna. Men det är också så här pallant fler. Sen har vi också ytterligare ett Plump and Shine. Vi måste ha fått fan allihopa. Alla som de hade liksom. Men det här är ytterligare en då. Och de här är ju jättefina. Här har du ju liksom från det ljusaste till så här kanske det ska vara. Här har du ju någonting för alla. Och de är ju jättefina. Jag hoppas också att de är bra. Men de heter Plump and Shine. Så jag vet inte om de är plumpande på det sättet att de sticker i huden, men färgerna är i alla fall jättefina, men det är väldigt mycket same same och det känns inte som att det var det förra året på Catrice, eller? Sen har vi också fått en till mascara, och inte nog med att det är en till mascara, det är en till volymmascara. Deep Black Mascara for Extreme Volume och False Lashes. Alltså jag klagar inte över fullstorleken, för det är ju jävligt nice. Extreme Volume och False Lashes look. No clumping, no smudging. Det låter ju bra. Verkligen. Sen har vi två stycken, nej jag tar en i taget. Först är det en läpppenna. Plumping Lip Liner. Och det här ser ut att vara en ganska typ på min hud, du vet. Beige, brun, nude på mig liksom. Fin, och jag undrar hur en läpppenna egentligen kan vara superplumpande. Men det står att den har en refreshing mint oil i sig. Och sedan var den till penna, och det är deras Brow Comb Pro Pen. Och det är då en sån här tre stylad. Jag måste säga att jag tycker att det är stor skillnad på den här från förra året. För att vi har alltså tre brynprodukter. Och det är väldigt mycket bryn. En concealer. Två mascaror, volymmascaror. Så många naglack alltså. De måste ha sålt så dåligt naglack det här året alltså. Holy shit, men ja. Och sist upp så är det i alla fall ytterligare ett läppstift. Och det är precis samma läppstift som nyss. Men det är i Full of Inspiration. Och den här var ju så fin färg. Men jag kan ju säga det på rak arm. Förra året var det mycket, mycket bättre variation på de här. Vi har alltså då så många naglack. Tre stycken läppstift. Tre brynprodukter. Två mascaror, fyra läppglans, den här Plump och Shine och en primer. Det är väldigt stor skillnad på förra året, men jag tycker att det är en trevlig kalender. Alltså, hade några av naglacken, säg två eller tre av dem, varit typ en highlighter palett
eller en till ögonskugga, kanske en kajalpenna, kanske en till, ja men så, då hade det kunnat vara en riktigt bra kalender. Nu tycker jag bara att den är okej. Jag har länkat den nere, om ni är sugna på att titta mer, som sagt, värdet, priset etc. Jag tycker att den är okej, det måste jag säga att jag tycker att den är. Det är inte en personlig favorit, förra året var den ju verkligen kanonbra. Men absolut inte dålig, så tävla absolut om den här nedanför. Och det är väldigt, väldigt enkelt, ni behöver egentligen bara prenumerera på mig här och följa mig på Instagram. Tack för att ni tittade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera, som sagt, det gör mig jätteglad. Jag öppnar 100 adventskalendrar, som allihopa är skönhetsinspirerade, tänkte säga, det är skönhetsadventskalendrar fram till 1 december, så... Hang on. Tack så mycket för ni här. Ha det bra. Hej då.